Knackningen har de senaste åren revolutionerats genom det här lilla verktyget som kallas knackjiggen. Och den har gjort att det är otroligt lätt att lära sig knacka. Och du kan dessutom inte förstöra liebladet. Det går inte att göra fel riktigt. Det enda man kan göra egentligen är att knacka för lite. Den bygger på en städ som man sätter fast i en stubbe på det här sättet. Jag ska visa ett annat alternativ att knacka på också. Du gör stubben här så att du kan lägga så hög att man kan lägga liebladet mot låren på ett vilsamt sätt. Och så sitter man vilsamt på en stol. Håller äggen ända mot kolven. Det här är ett nytt lieblad nu, så som de ser ut när man köper dem. Och då syns det lite lättare vad jag ska visa. Jag brukar börja med den gula kolven. Den tar längst in. Och nu ska man tänka på två saker bara. Det ena är att inte vinkla upp den för mycket så här. Inte alls. Och det andra är att hålla den horisontellt. Alltså inte så här och så här. Och sen låta äggen ligga mot kolven. En lagom sån här vinkel. Det är när man ser lite luft under på båda sidor här. Nästan som man får in en nagel. Och varför ska man då hålla den så? Jo, om man börjar att hålla den så man inte ser någon luft, då är det väldigt lätt att lien försvinner upp så här. Och då får man en knackningsfas som buktar uppåt. Det kan man väldigt lätt se om man fluktar på lien så här. Om själva knackfasen följer hela vägen ända ut till spetsen. Har man hållit den fel, då ser man hur de sista 4 millimetrarna här buktar ut så här. Och konsekvensen av det är att jordläggningen blir lite fel. Så om den ligger så här i gräset så pekar äggen upp så. Så för att få en skärande ägg så måste du hålla ner lien ända så. Och då blir den mycket känsligare mot skador. Så det är viktigt att tänka att den ska följa så där. Håll den mot, horisontellt, vila på benen. Rak i ryggen, vilsam ställning. Lite luft under. Och sen knacka. Det som händer här nu då är att den tunnar ut. Och samtidigt som den tunnar ut så härdar den och gör också stålet hårdare. Efter den gula tar vi den röda som har en lite brantare vinkel och slår längre ut på själva äggen. Och man kan se verkligen här, ser ni hur äggen kryper ut? Man ser här är en viss längd på äggen och sen helt plötsligt har äggen kommit närmare. Tunt och fint. Och lagom mycket brukar det kunna vara om man tar nageln och trycker och man känner att det ger med sig lite grann i stålet så här. Då tycker jag att man har en lagom tunn ägg. Om vi knackar lite till där ska vi se vad som händer. Ser ni här att det har blivit mycket tunnare. Det är som en läpp som har kommit ut där. Tar jag nageln och trycker så går den sönder. Och det här misstaget ska man göra när man börjar att knacka. Det är jätteviktigt.
att lära sig knacka för tunt och hitta den gränsen. För knackar du för lite, då kommer du aldrig få uppleva den där härliga, riktiga skärpan. Att det är lite tunt så här, det försvinner väldigt fort i bryningen sen. Så är det för tunt och man har börjat slå i gräset så kan det lätt bli så att äggen viker sig lite grann runt över och då upplever man att det snabbt blir slött. Men bryner man bara bort det där allt för tunna, ja då hittar man snart den där härliga, mysiga superskärpan. Det är ganska viktigt hur man kör med hammaren också. Det är verkligen som att spika i spik, men det är inte alla som kan det. Man ska inte hålla den så och bara köra med underarmen så här. För då blir det väldigt jobbigt. Och hålla ut armen så här. Ibland slår man också snett. Det är faktiskt en ganska bra grej att filma sig själv och se om man har rätt teknik. Hammaren ska jobba dels med underarmen, men också mycket med handleden och en liten snärt i hammaren så här. Så man låter hammaren jobba, som snickarna säger. Snärta lite grann. Då får man optimal kraft. Och låt gärna underarmen vila lite grann här emot också, så och kan man slappna av i axeln. Sitt rak och slå rakt. Samma sak att man ska försöka att träffa på hettan rakt och inte snett så här eller så, för då kan man lätt förstöra och göra skevheter i själva knackiggen. Så lätt är det. Hur ofta ska man då knacka? Ja, jobbar man en hel dag, ett 8 timmars pass, så brukar man knacka kanske 2, 3, 4 gånger om dagen. Det beror helt på hur skicklig den som bryner är och att bryna lagom mycket och i precis rätt vinklar. Bryner man fel och för brant, då slits äggen väldigt snabbt ut och man måste knacka igen. Om man tittar väldigt noga här så kan man se en liten så här fas där längst ut där man var på med brynet. Precis som det ska vara. Och trycker jag med tummen här så är det ger inte med sig. När man upplever att det börjar bli slött fort igen, ja då kollar man lite så här. Verkar det vara ganska tjockt så tar man den till knackningen och ger den en liten, förtunnar äggen lite grann. Det gäller också att hitta en skön rytm med hammaren. Ni har ju hört nu ungefär i vilken takt jag föredrar att slå. Det där kan vara lite personligt, men det kan vara en bra utgångstakt i alla fall. Och hur hårt man slår, det är väldigt svårt att beskriva. Men man ska i alla fall märka att det händer någonting nere på äggen så att säga. Ju stummare och den här stubben är och tyngre, desto mer gensvar har man ju från knackningen. Nu ska jag visa ett annat sätt att knacka på med orvet kvar på lien. Ett annat sätt att knacka på är med liebladet kvar på orvet. Det är smidigt, för då slipper man att skruva av det varje gång man ska knacka. Då behöver man inte heller en stor fet stubbe och ingen stol, utan man behöver någon form av kil, och den gör man av en väldigt svårkluvet och vresigt träbit. Ju större den är, desto mer jobb att gräva ner den i marken, men desto stummare blir det också. Och man ska gärna köra i en mark som är ganska stum. Du kan också bara kapa av ett träd som är ungefär så här tjockt och bara driva ner städet direkt i stubben. Eller hitta en rot som går ut från ett träd som man kan såga en liten platt yta i och sen driva ner städet i. Man ska gärna göra det på ett ställe där det lutar lite så här, för då kan man anpassa sig att antingen ligga rakt eller ligga i lutningen. Kilarna får man först gräva ner och sen dunka ner med slägga, och det är bra om det är ett förborrat hål lite grann i. Den slutliga höjden på städet ska vara så att handen kan vila avslappnat och nå
både marken och liebladet. Man jobbar med 3 balanspunkter. Här är en balanspunkt. Om handen är rejält framför så blir det 2 och 3 här på benet. Med benet reglerar man den här höjden. Så som vanligt, hitta lite luft under. Rak i ryggen. Anhåll mot revbenen här med underarmen för att få en avslappnad hammarställning. Då kan man slappna av i axeln. Och sen perdonk. Jobba med handledssnärten som vanligt och mycket handled. Ja, tekniken är helt samma på båda sätten och man får själv välja vilket sätt man vill lära sig. Här har man armen lite precis framför städet och det har hänt i mycket sällsynta fall om det är sprickor i bladet så här att en liten flisa har lossnat och tryckts ut mellan städet och lien. Och då kommer den som en projektil mot handen. Och en sån här bara avklippt strumpa eller någonting funkar jättebra som skydd för det. Men det är mycket ovanligt. Det har hänt 2 gånger på 10 år och tusentals timmar knackning. Den här liggande metoden har jag lärt ut till väldigt många och jag vet att en del hittar det direkt, andra har svårt för det. Och det kan vara ett bra tips att faktiskt filma dig själv när du knackar för att se att jag har hittat rätt stil. Så med knackningsjiggen så kommer du lära dig att knacka hur lätt som helst. Lycka till!